I Blacksnäs nu då. Mm. Här hade hänt ett och som annat skumt. Ja. Ön där borta är Horststenarna. Ja. Bakom den är det Gråstenarna. Ja. Och tydligen var det här då som en spionring blev fast. Var deltagare i en tyskledd operation som kallades Sonderkommando Nord. Ja. Det var egentligen en etappväg från södra Finland till Närpes och så över till Sverige härifrån. Smuggla ut människor helt enkelt. Smuggla ut människor. Mm. Sådana som hade stridit för Finland, på Finlands sida i kriget. Ja. Som var balter. Och så riskerade att lämnas ut till det här Sovjetunionen. Okej. Okay. Och det fanns sådana som hade arbetat för tyskarna. Mm. Både som soldater och som spioner och annat. Så, ja. Så de också den här vägen. Och antagligen också vissa krigsförbrytare som kom från norra Tyskland mm. till Finland. Och så hit och så över till Sverige och därifrån. Till Venezuela ofta hamnade de. Så. 8 augusti 1945. Ja. Nästan ett år efter fredslutet med Sovjetunionen för Finlands del. Så då blev en sån här grupp fasttagen här. Där ute vid de här holmarna. Av akustbevakningen. Ja. Ena hette Elli Poikonen. Mm. Och så var det en båtförare, Josef Storsjö. Och så ett par till som antagligen var tyskar. Som ville fly. Och de blev tagna här. Ja. Av sjöbevakaren. Mm, Skomars. Gunnar Skomars. Precis. Ja. Han var. Och han fick 25 000 mark i belöning. Eller sjöbevakningen fick. Ja. För det här tillslaget. Det var ganska mycket pengar det då. Ja. Då hade Tyskland redan förlorat kriget. Mm. Men de riskerar att bli fängslade av Sovjetunionen. Ja. Och det kan, vi har hört att det kanske var han som angav som var sjöfarare som hade båten. Eller som körde båten. Ja, Josef Storsjö. Ja. Det säger de här i byn. Ja. Men ganska intressant. Ingen vill ställa upp med sina namn eller någonting. Nej. Det gäller, vi har gjort efterforskning på det. Mm. Och ingen vill ställa upp med namn. Och det är lite kämmigt att ha jobbat för en tysk organisation som var underställd dessutom Gestapo. Ja. På den tiden kan jag förstå förstås. Och dessutom fick man fängelse för landsförräderi om man åkte fast. Ja. Eller Poikonen hade en chef som var chef för hela den här stora ringen, så Torvald Kurre. Han lämnade här i landet en tid till oss. Får han upp till Torne och så där gick han över till Sverige. Mm. Och så skickade han ett telegram till det här Valpo. Alltså ja. Skyddspolisen här i Finland. Där var han hånade dem för att han hade kommit undan till ett riktigt fritt land, skrev han ja, på finska. Telegram. Ja. På julen sen. 1940. Han var i USA. Ja. Ja. Så småningom så på 60-talet kom han tillbaka till Danmark, för han var dansk medborgare. Ja. Och där i sin sommarstuga utanför Köpenhamn blev han mördad. Knivmördad. Ja då. Så det här. Härligt. Han hade ju varit tysk. Verkar för Gestapo ja. Under kriget. Tyskvänlig. Så det kanske inte såg som en blida ögon av danska motståndsrörelsen heller. Nej, det kan man förstå. Där på Horsten så var det en stuga, va? De säger så här i byn att det fanns en stuga. Och den, om det var den stugan ja. Så vet vi ju inte riktigt, riktigt exakt. Exakt. Men det vi vet är ju att bankdirektören i Övermark, ja. Mats Signell, mm. så han ägde en stuga här någonstans. Ja. Och då, han använde den som en stuga för den här etappvägen för tyskarna. Mats Signell var mycket inblandad i den här. Sonderkommando Nord. Men han fick faktiskt fängelse. Det enda jag har fått reda på att han faktiskt fick fängelse efter det här. Mm. Han fick ett års tukthus för inblandning i Sonderkommando Nord, den här spionringen. Okay. Ja. Anordnad av Gestapo och finansierad. Det var mycket pengar i omlopp. Ja. För de här. Det kunde man ta då via Wehrmacht.
banken. Ja, vid sidan om ja. Den normala bokföringen. Ja. Och det var det han fick dom för. Mm. Landsförräderi hette domens. Ja. Det var det de fick för. Så. Hur gick det för Elli Poikonen då? Elli Poikonen har jag försökt ta reda på att men jag hittar inte vad hon fick för domen. Ja. Och jag tycker hon var så viktig person, en nyckelperson. Mm. Så hon borde ha funnits i listan över de som blev dömda. Jag har inte hittat den. Det var väl så att de hade rymt en gång innan? De blev fasttagna i Helsingfors i början på året 1945. Ja. Och blev satt i förvar hos skyddspolisen. Och någon gång i slutet på mars där, så när de skulle ta dem till förhör, då fanns inte de i cellerna. Då hade de rymt. Och ända från mars 45 ja. Till augusti så var de på fri fot. Ja. Men där blev de fast då. Här. Utom han då, Toralf Kurre, som var hennes chef egentligen. Ja. Som höll sig gömd ännu längre och försvann till Sverige och därifrån till USA. Mm. Så det var en skyddspolis som hade hjälpt dem okay. att komma ut därifrån. Och det här var en stor skandal på den tiden, så det gjorde att de gav sparken till alla inom skydds, eller valpo som det då hette. Alla ledande personer där nästan fick sparken. Och så lyfte de in bara sådana med kommunistanknytning. Okej. Okay. Det kallas för den röda valpo. Röda valpo, mm. ja. Nå, nu får det vara för nog med spioner för idag. Ja. Vi fortsätter hemma. Vi återgår till vårt normala liv ja. Nu då. Ja, tar av oss solglasögon. Ja. Nu kommer jag på solglasögon en sån här dag i och för sig. I och för sig.